Ut och där. Ja. Nej, så med pilen när man kommer upp och sätter sig barn i gången, det kan inte se av mig. Det är grejt för att som att de bad på sig, liksom det var med. Det satt i smala handen. Hei! Nå da? Klokka 9. Jeg får se, for jeg tenkte å... Eller... Ok, jeg kommer. Da kommer jeg en tur. Ja, vi ses da. Ha det! Thank you.
vit dress. Alltså också ja, det är sant. Med en farvig topp under eller något. Den till exempel. Gud, den där var ju fin. Syns du det? Ja, det syns jag. Så lekkommen. Det är ju sån. Få se. Kjempefin. Den kan du faktiskt, ja, den kan du ha under den där också. Ja, den där kommer. Den klädde du? Ja. Thank you.
Hello?